Jag heter Stina Segerström. Just nu är jag fotbollsproffs. På gymnasiet så läste jag natur. Jag har spelat fotboll på elitnivå i drygt 10 år. Jag spelar även i landslaget och är inne på 5:e året. Spela i landslaget är ju väldigt häftigt. Till en början särskilt att få dra på sig landslagströjan första gången är ju hur häftigt som helst. Att man ska bli fotbollsproffs och kunna försörja sig på det är ju absolut en dröm, men samtidigt så är det ju inte så många som lyckas och det är få som lyckas så att man kan försörja sig på det för resten av livet. Gymnasiet är jätteviktigt. Även om du är uppslukad av din idrott just då, så när den är slut, att du har en utbildning att stå på. Många kompisar i laget gick fotbollsgymnasium eller fotbollsinriktning, men det var jag aldrig intresserad av. Jag kände att jag ville läsa natur, dels för att jag tyckte att ämnena var rätt kul. Och sen just att du har valmöjlighet. Det finns ju inga dörrar som stängs när du läser natur. Jag är lite av en samlare när det gäller utbildningen, så jag har läst lite allt möjligt. Biologi och juridik, kulturgeografi, lite filosofi och en kurs i astronomi. Och det är ju en fördel med att ha gått natur, att man har ju möjligheten att välja egentligen vad man vill.